som då gav den här möjligheten för Mats Solheim i den första halvleken när han får till en bra nick, men Peter Abrahamsson gör en bra räddning. Ja, verkligen. Solheim som är en duktig huvudspelare, även om man inte alltid tänker på det. Men också en väldigt fin räddning från Abrahamsson. Matchens bästa möjlighet i den första halvleken. 0-0 var det efter halvlek nummer ett. Sedan kom 1-0-målet. Här är det Ojala, stolpen och bollen in. Och Junior försöker slunda, men bollen är över linjen och det är den Astrid Blomman som godkänner målet. Ja, precis. Det är ju lite tveksam situation att kunna se exakt om den är in eller inte. Tidigt flagga upp från assisterande vid linjen dock. Junior är ganska långt bak när han sparkar under. Och andra målet för Johanni Ojala och ledning för Häcken. Sen händer detta då när Abrahamsson har... Titta på Häckenspelaren, de står helt stilla bara. Skickat ut bollen och förväntar sig få tillbaka bollen. Istället gör Hammarby 1-1. Och det blir fullständig palaver här. Ja, det blir det. Alltså, jag själv kände hur jag kokade där. För att man gör inte så, det gör man faktiskt inte. Nu så ska ju ändå Häckenspelaren naturligtvis vara beredd på att eventuellt kan hända. Men... Och så blir det frispark då. Och då gör Paulinho på tilläggstid 2-1 för Häcken. Och jag tror att det där målet var rätt skönt för Häckenspelarna och för Mikael Stare. Det tror jag verkligen, och det var nog rätt skönt för efterspelet också på ett sätt, för att det hade kunnat bli riktigt jobbigt annars för många inblandade. Och på slutet så var det nära när inhopparen Chisom Egbursolam kom igenom men lyckades inte få bollen över eller mot målet. Men det var det sista som hände och där tog också...